Men det räcker inte med att vi är den trevligaste butiken. Du ser, vi måste också vara den snabbaste butiken. Vi ska ge möjlighet till tid för familj. Snabbt fram till kassan, betala och sen hem till det viktiga. Det är det vi står för. Jag hittar inte hållplatsen. Pengar är så jävla tröttsamt och tråkigt att steta, så det är bättre att köra med normala scratch your back and your scratch mine ungefär. Så, och här för att berätta om filmen har vi regissör och manusförfattare Amir Roskjöld, skådespelaren Daisuri Valencia som spelar Jackie och producenten Lovisa Chalier från Onoma Productions. Hej, välkomna. Ni får lite dela på micken där. Filmen handlar om mycket, men det utspelar sig mycket i en butik och det handlar om de anställda där och deras arbetsvillkor. Varför ville du göra en film med det här liksom, i fokus? Ja, det finns väldigt många olika personliga ingångar för mig i filmen. Bland annat då att jag när jag var 24 så jobbade jag som mellanchef i en lågprisbutik, närmare bestämt Netto, när Netto öppnade i Sverige. Mm. Och där så fick jag då uppleva hur otroligt mycket psykiskt våld som många gånger utövas mot människor som jobbar i serviceyrken. Och dessutom så liksom blev jag själv någon form av utförare då, verkställare av detta våld. Mm. Och några år innan dess så var jag hemlös och kämpade som en galning för att liksom ta mig tillbaka in i samhället. Och med den här filmen så ville jag på något sätt undersöka hur den där rädslan för att hamna utanför, för att liksom falla ur systemet, vad den kan göra med oss i ett system som är så våldsamt. Mm. Och speciellt nu tänker jag då, när vi har så hårdnande villkor för så många människor. Så där någonstans liksom i spannet mellan de två erfarenheterna utspelar sig den här filmen. Och alltså, vissa scener i den här filmen är ju gjorda med dockanimation. Varför valde du att ha en sån liksom form på det här? Berätta något om det arbete med dockorna. Ja, dockorna liksom på något sätt har ju för mig blivit en symbol för hur vi blir dockor i ett system eller funktioner i ett system där liksom vårt mänsklighet på något sätt kan ta sig från oss. Men det är ju också handlar då liksom någonstans om de här dockornas längtan efter att bli mänskliga, bli och förbi mänskliga. Så därför finns det liksom en skörhet och en inte så här bara dockyta utan en brokenness i de här dockorna som jag har försökt jobba med. Och du spelar den här butiksanställda Jackie och hon är ju ingalunda bara en butiksanställd. Kan du berätta om din rollfigur och vad det var liksom som slog an i dig hos henne? Ja, när jag fick rollen som Jackie så fanns det inte så mycket om henne utan jag fick chansen, möjligheten att faktiskt utveckla hennes karaktär själv och jag har ju bland annat gjort också mina egna erfarenheter från just jag jobbade på Lidl när de kom lanserades till Sverige och har blivit mottagare av det här säger man psykiska våldet. Hade butikschefer som inte alls var snälla mot oss personalen så att jag kunde ta med det i Jackie och vi har ju jobbat mycket med improvisation större delen av det vi har gjort så det jag har fått jobba med är att hitta en kärna i som Jackie som karaktär och jobbat lite mycket med känslor och så i scenerna vi gjort för att det har varit väldigt mycket improvisation.
Så när jag gått till jobbet, när jag fick manuset, så fick jag inte lära mig replikerna utan till, utan det var så här: kom till jobbet, vi kör och så får vi se var vi, var vi landar någonstans. Så det har varit väldigt så spännande att utforska henne samtidigt som, alltså allt kommer samtidigt om man säger så, att man, i scenerna om vad hon gör, hon reagerar och sådär. Så att jag har varit väldigt viktigt att kunna hålla i en kärna. Jag sa så på vägen hit till Stockholm på tåget att Tamero att ha gjort den här rollen har varit som ett sol i en jazzlåt liksom. Så att man det går väg så här, men i scenen så får man landa, måste man landa i känslan. Och ja, jag tror det är det som också är styrkan med den här filmen, liksom att det genom de här improvisationerna som har gjort så finns det en autenticitet som vi fångar skådespelare tillsammans, som vi skapar liksom här och nu. Och det är också därför de blivit så bra. Alltså, fint mottagen på festival och sådär, för det finns någonting där. Vi har tyvärr slut på tiden, men jag skulle ändå vilja så du får svara väldigt snabbt, Lovisa. För att jag förstår att ni har ett samarbete med Facke, alltså i hur ni ska lansera den här filmen. Eller? Ja, precis. Ja, berätta lite kort. Ja, vi har samarbete med Handels. Och där ser vi ju otroliga möjligheter att komma åt, alltså, målgrupp i butiken som den filmen faktiskt berör. Mm. Kort. Kort. Utmärkt. Formidabelt. Hoppas alla medverkande tar mall av det. Tack jättemycket för att ni kom hit, Amiro, Daisuri och Lovisa. Och butiken har biopremiär 14 april.